Klockan är strax före 9, kör runt lördagen och ni ser solen i bild. Och det blir förmodligen enda gången som vi här runt tävlingen får se solen idag, för det är ett helt annat väder på gång. In från England över Danmark är en lågtrycksfront på väg. Ja, det är kanske en högtrycksfront, jag kan inte det så noga. Det är ett regnväder under alla omständigheter här. Igår var det sagt att det kommer in över tävlingsområdet klockan 11 minuter över 2. Lite senare på kvällen så var vi inne vid att det skulle komma in över tävlingsområdet vid 1-tiden. Och nu på morgonen idag så snackar man om att det nog är inne över tävlingsområdet vid 11-12-tiden. Så regn är på gång. Strax första start. Till Rouge här Pelle Pettersson, legendaren på den gigantiskt stora Hyundai-båten. De har gjort en 3-4 slag redan efter start. Och nu förbereder de sig för ytterligare ett här. För att gå över på styrbordsbogar in under bron. Det här är en av de riktiga snabbseglarna i fältet. Samtrimmad besättning, ni ser på gubbarna. Jädrar, det här går det undan. Starten har precis gått för den andra startgruppen och det här är Toyota-båten vi ser där. Och ser ni de två gubbarna som kränger på babordssidan? Näst längst för över, de vänder sig om här nu och kommer över till denna sidan. Lasse Kronér och Lasse Brandeby. Titta, smidig som en säl tar han sig över här nu på styrbordssidan, Lasse Brandeby. Och så kravlar han sig upp. Alltså, ju livrädd ut killen. Ja, men det gör han bra och nu kommer han snabbt. Snart att vinka glatt till kameran. Ha en smidig överflyttning där. Okej, vi närmar oss akterifrån Hans Johansson och i den här startgruppen nu så ligger han bra till. Vi träffade på honom strax efter start förra året. Och då låg han inte lika bra till i sin grupp som han gör i år. Så jag tror att det är relativt nöjda anleten som vi kan skönja runt munnen där. Det vill de ju skärpa som tusan naturligtvis. Kolla här nu. Nu kommer alltså Blues på styrbordsbog här. Rätt genom hela startfältet. Alla de andra måste hålla undan. Med Sweden 28 i seglet, startnummer 417, Per Fritzell vid rodret. Ska se om vi kan få en kläm på hur han tycker att det känns. Hur går det, Per? Du har inte haft den så länge. 2-3 år. 5 år nu. Vad siktar du? Nej, men det är de bästa semien. Och bara en med. Men vad fan. We'll be right back.
ser ni i bilden. Massa manövrar här nu för seglarna i tredje startgrupp som startade 9.02. Nu fick de väja för varandra här. Ni kan reglerna, den som går med vinden in från babord måste hålla undan för de andra när de nu kryssar sig fram mot broarna. Vilket ger en hel massa slag. Nu ska vi se här. Här har vi båt 313. 313, en first båt som skeppas utav Ola Sandell. Nu ska vi se hur det ska gå för Ola idag. Känns allt bra, Ola? Härligt! Ja, vi flyttar. Vi kommer med styrbord. Ja, Ola i 313 var alltså väjningsskyldig för 332 USA 40777. Men han hade verbal kontakt med skepparen på den båt som han mötte där och kunde komma fram till att han kunde snirkla sig förbi utan att behöva stå. ...2008 vann Mats Johansson i starbåt. Mycket säker seglare och mycket god seglats. Han är med i år igen. Men titta här. En, två, tre. Ja, ni kan ju räkna dem alla. Och gör ni det så kommer ni fram till att det är strax över 500 båtar. Och alla de tänker se till att Mats Johansson inte vinner en gång till. På raken. För det är ju inte snyggt. Annars är Tjörn runt fantastisk som tävling. Den är öppen för alla. Och alla har chans att vinna. Man måste inte vara en stjärngubbe som Mats Johansson för att hävda sig. Funkar för den som har ett bra flyt. Ja, man kan ju tycka det. Kön runt, det blir inga problem. Det är bara att åka runt ön då. Men det erbjuder enormt många möjligheter att välja olika vägar, den här kapptiden. Det som gör den lite speciell. Väldigt många andra är det ingen snack om vilken väg man ska gå. Men här är det det. Och då handlar det om att bedöma vindar och strömmar. Det första vägvalet som de flesta ställs inför, det är alltid detta. Vilken sida om Brattö? Ska vi gå väst om? Ni ser en hel skog av båtar som har valt det idag. Eller ska vi gå öst om Brattö? Det är förmodligen lika många som går där. Det är bara att där är ytorna större. Så att de trycks inte ihop lika mycket och det ser inte lika tätt ut. Idag är det ju rent, får vi säga, till att börja den här sydliga vindar. 5 meter per sekund ungefär. Så att det blir ett kryssrace ner till södra Tjörn. Den som är först i sin startgrupp där nere vinner taktiska fördelar. Då vänder de upp och går med vinden. Och tänk dig att få gå med vinden 5 minuter innan dina konkurrenter. Grymt viktigt. Så det gäller att sköta sig på kryssen här nu. Och att gå innanför Brattön eller utanför Brattön. En ständig tvistefråga i Tjörnrön. Nu säger Lager att väderförhållandena idag är sådana. Rakt motvind, det har vi konstaterat. Den kommer att vrida över lite på öst. Mm-hmm. Vilket är bra, va? När du kommer ner där och svänger, då får du den med dig. Strömmen då? Lager säger förmodligen ingen ström att snacka om.